Jag ska ge en tag. Så, nej alltså det kommer vara flera delar, men vi börjar här. Har du smeknamn? Nej, folk behöver bara kalla mig Sassa. Vem du vet, borde vara jag som kom på det. Vilket ämne var din favorit i skolan? Svenska. Borde du dricka? Vet faktiskt inte. Jo, milkshake. Favoritlåt just nu. Astronauten. Vilket namn ska du nå med dina barn? Rebecca och Erik. Tränande sportar du? Jag cyklar väldigt mycket. Favoritbok. Om jag pratar snabbt. Favoritbok är nog... Nellan slocknat. Favoritfärg. Rött. Favoritdjur. Jag har inga favoritdjur. Favoritårstid. Nej, favorit. Parfym. Favorit. Ja, jag gillar inte parfym. Alltså, jag brukar inte ha parfym. Favoritårstid. Sommar. Har du varit i Sundlands? Vad har varit? Jag har varit i Finland och jag har varit i Holland. Nyligen alltså. Hur många språk talar du? Svenska är mitt hemspråk. Jag är svensk, helt svensk. Nej, pappa är finsk, men ja. Jag vill prata om finska. Sen engelska, för man måste ju det. Ja. Hur många syskon har du? Två. Favoritaffär? Har ingen. Favoritrestaurang? Kinesrestaurang här i Sabofé. Sina buffé här i Västerås. Tycker du om skolan? Ja. Favoritkanal på YouTube. Mycket på det, i alla fall. Jag kollar inte på filmer så mycket. Tycker du om favoritserien? Simpsons? Jag har ingen favorit. Alltså, då kommer det så här. Favoritfilm. Jag har ingen favoritfilm. PSL Mac. PSN. Vilken telefon? Hur lång är du? Eller 51. Så det här var del 1. Så kommer väl snart en till del. So, here!